tack för att ni är på min kanal. Nu är det äntligen dags för min Dollar Store haul. Alltså jag har en knök full påse här ifrån Dollar Store med så mycket olika blandade godis. Alltså det är inredning, smink, skönhet och så, alltså det är massa godis. Alltså det är så mycket olika grejer som jag har köpt på Dollar Store. Och jag, alltså jag är mer än taggad för att visa er nu, för att det här, alltså jag har fyndat så mycket och jag har verkligen hittat så fina grejer som jag verkligen vill ta visa upp nu på en gång. Och har du inte sett när jag köpte detta, alltså när jag alltså då vloggade när jag köpte detta, så kommer jag ta länka vloggen i beskrivningen om du vill ta och spana in den vloggen och inte sätta den igen. Eller om du kollar på den igen. I alla fall, jag tycker bara att hoppa in i den här dollarstorepåsen. Jag kommer liksom inte köra så här kategori för kategori, för att alltså det är kaos i den här passen. Liksom, jag bara har slängt ner allting här i liksom. Så jag tänker såhär, jag tar liksom bara det som är liksom överst. Och så liksom försöker göra så att det blir lite för kategori för kategori. Men jag tar bara det som överst. Och det första är jag så nöjd att köpa. Så jag var lite såhär tveksam, ska jag köpa det, ska jag inte köpa det? Men jag är så glad att jag gjorde det. Detta är alltså en liksom inredningsbok, eller typ fake-bok, eller vad man ska säga. Så det ser alltså ut så här och ser ett läppstift här på sidan. Och så är det liksom då likadant mönster här bak. Så här ser det alltså ut. Och det är då alltså förvaring. Så du kan ta och lägga och några hemliga grejer, liksom vad du vill lägga här i. Och jag tänker att det här, antingen att jag kommer ha det typ här uppe. Och liksom kanske ställa ett ljus eller någonting på den. Eller man kanske vill ha den så här. Alltså man kan liksom, alltså jag tycker bara den är så snygg. Och så kommer den verkligen passa perfekt nu liksom. När jag ska ta och göra om mitt rum. Alltså wow, jag bara blev helt kär i den. Jag kommer ta och skriva in alla priser på skärmen. Så att, ja, ni har säkert märkt det. Sen så köpte jag då tre stycken sån här speglar. Som är liksom då med dubbelhäftande tejp på baksidan. Och speglarna kommer inte vara så här suddiga. Utan liksom det är ett litet plast som jag helt enkelt tar, drar bort över. Och allihopa är då alltså med sån här munnar. Och varför jag köpte tre stycken då? Det är för att jag liksom vill sätta upp på väggen. Och liksom få en liksom väldigt cool och snygg effekt med just tre stycken. För jag tänker att man får liksom större effekt utav det. Jag hoppas i alla fall det. Och de kostar 30 kronor styck. Sen så har vi, ska vi ta det här blocket nu? Vi tar det. Jag tänker att vi kör så här lite skönhet och sånt efter den här inredningen då. Sen så köpte jag också det här. Det är alltså ett block för 10 kronor. Och jag tyckte det var så himla fint med liksom, alltså både det här liksom utsidan, för jag tycker det är jättesött. Och sen alltid bra att ha just bara randiga block. Och jag älskar det blocken. Alltså man kan ta och riva av sidorna. Så man liksom inte behöver ha kvar dem liksom i själva blocket. Det älskar jag. Ska vi ta skönhetsgrejerna nu då? Jo, det har någon. Jag har en till inredningsgrej här. Är det i alla fall Tell me about your wishes. Så är det på. Och den ser alltså ut så här. Detta är då alltså, jag visar upp den här bättre i vloggen. För nu är det här helt oanvänd. Men det är då alltså typ note. Alltså post-it, typ post-it lappar. Fast i en massa olika storlekar som ni då alltså ser här. Så vet man, kan man liksom ta och skriva. Och jag behöver faktiskt nya såna här post-it lappar. Och det är perfekt. Massa fina i olika storlekar. Sen så köpte jag dessa set. Alltså jag tyckte de var så fina. De har ju fått in massa set och sånt nu, liksom nu det blir jul och sånt. Och jag älskar så här julset. Och jag hittade faktiskt en julkalender på Dollar Store. Fast det var typ, jag tror det var typ mankalender eller sådär. Ingenting för mig i alla fall. Och jag hittade också djur och, alltså hund- och kattkalender. Och jag tänkte att jag ska köpa den kattkalendern närmare jul sen. Och det kostade 40 kronor. Och jag tror att hundkalendern kostade 50 och 100 kronor. Det var två stycken där nämligen. Det här ena sättet i alla fall. Och det var alltså ifrån Sense Collection. Och det var alltså en ögonmask, en läppmask, en under eye mask och en facial mask. Facial sheet mask. Alltså alla är då sheet masks. Och jag vill verkligen testa läppmasker. För att jag har testat det någon gång tidigare. Och jag tyckte verkligen om det. Det är liksom väldigt nice att ibland bara ha en läppmask. Så det är därför också jag vill köpa detta kitet. Och sen så fanns det också ett till set här. Och detta är då en stor ansiktsmask. Liksom fast för hela ansiktet. En fotmask. En glitter mask. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det är. Glitter peel off mask tror jag. Och sen har vi också en nose strip, alltså för att rengöra porerna. Och sen under eye mask. Så jag tänker att de två seten jag köpte då, och de här kostar 40 kronor styck. Och jag tyckte det var bra pris för fina set. Alltså, vem hade inte blivit glad att få en sån här när man förlorar? Alltså, jag hade lätt blivit glad av det. Sen så har vi, åh vänta, jag missade detta jag också. Jag köpte ju sån här söta, alltså de här var så söta. Alltså, kolla in dessa. Det är alltså en sån här små note
alltså stick, alltså liksom sätter dem alltså typ i en bok eller som du läser och sånt. Liksom hålla koll på typ vilken sida du är och liksom vart i texten du är. Och det var alltså då 2 stycken för 10 kronor. Alltså det är så konstigt, på vissa priser, eller vissa grejer från Dollar Store, så står det 2 för 10 eller 10 kronor. Alltså man bara, va? Men jättefina pandor och lite pingviner och sälar och sånt, jättesöta. Sen så har vi perfekt nu liksom till skolan och sånt där liksom. Om man liksom vill ha koll vart man är i boken. Sen så har vi också köpt, eller jag har köpt, sån här liksom nose strips. Eller stripes kan man säga. Och det här, vem vi köpte just dessa, det var för att det är ifrån Face Facts. Och det är ett märke som jag kommer ta och testa mycket hudvård ifrån snart. I en video, liksom, du har ju jättemycket produkter redan därifrån. Men jag känner att det här är faktiskt produkter som jag inte testat hittills. Så liksom har sett att funnits på Dollar Store. Så jag känner att det är perfekt för den videon att liksom ha väldigt mycket olika grejer att testa. Köpte även gamla favoriter, nose strips. Stripes, jättebra, älskar dem. Sen så har vi också, alltså jag såg att de hade nya ansiktsmasker och jag bara kände yes, alltså jag bara kände verkligen såhär yes. Så jag köpte en i då varg, det är jättefin, och sen så köpte jag även en i isbjörn, alltså jättefina, alltså både förpackningarna och de var jättesöta. Ja, så de här kommer väl bli väldigt spännande att testa, och om man känner sig på här så känns det att det är liksom väldigt mycket återfuktning på dem. Men jag hoppas att det är, att det är som bra ansmasker. Såklart. För att konstigt, jag hoppas att det inte var det. Sen så köpte jag det här. Och det här vet jag faktiskt inte ens, alltså jag vet knappt vad det är. Ler ansiktsmask. Jag tyckte det var så konstigt liksom i den här packningen. Men ja, det var så i alla fall. Vårdnad och återfuktgivande. Och kände såhär, här, kvast på pennan att testa. Så att, ja, 10 kronor. Jag tänkte såhär, det kan vara, det är roligt att testa lite nya produkter helt enkelt. Sen, vad har vi mer? Jag vet inte, jag köpte en gemensmässig, eller gjorde jag inte det? Jag kände jag det. Då går vi vidare till nästa. Jag köpte nämligen ringar, och alltså jag har blivit besatt utav liksom olika ringar, och liksom tycker det är snyggt att ha flera stycken, så jag hoppas att dessa, jo, men dessa borde ju passa. Jag tycker de var jättefina, och speciellt typ den här, och liksom de här, den här vet jag inte, men typ ja, men jag tror att det här kan bli liksom snyggt liksom typ matcha lite tillsammans liksom ha typ, alltså jag tycker det är jättesnyggt att ha liksom på båda eller på liksom massa olika fingrar typ på båda händerna liksom. Alltså jag vet inte, jag verkligen börjar tycka om ringar. Så att de köpte i alla fall, och de kostade 30 kronor. Och sen så köpte jag även ett tillpack ringar som kostade 20 kronor. Och det som jag tyckte var så himla bra, speciellt med den här, det är att jag hoppas att se att det liksom typ är en liten öppning där. Och det är alltså då att man kan liksom justera den till den storleken man helt enkelt vill ha den. Och det tyckte jag verkligen om. Så att jag kände att den var fin. Plus att jag liksom garanti att den kommer passa. Så att jag kände att den är bra. Sen så köpte jag även typ hårgel eller hårgelé till min kära bror. Okej, nu har jag bara massa godis kvar. Och här har ni verkligen inte sett någonting vad jag har köpt. Så här ska det bli bara överraskningar här. Och det första är, alltså för allt jag köper på Dollar, så är det såhär, alltså verkligen såhär favorit, alltså favorit i repris, alltså verkligen. Och det här är alltså Ahlgrens bilar, och jag älskar de här sursockrade de bilarna. Supergoda. Alltså de är bara goda här. Så de köpte jag för 10 kronor. Sen så köpte jag även sån här, jättegoda. Men den här kommer jag ta och ge bort till min lillebror. Sen så köpte jag även, och den kostar 10 kronor tror jag. 2 stycken påsar med geléhallon. Alltså jag älskar geléhallon. Och den här kostar 10 kronor tillsammans. Så 2 för 10. Alltså på riktigt, vem gillar inte geléhallon? Alltså jag verkligen känner så. Det är så gott verkligen. Sen så har vi även någonting som också brukar alltid köpa. Jag brukar också alltid köpa geléhallon på Dollar Store. Och det är då alltså sån här. Och då köpte jag 2 stycken påsar som är med melongodisar. Och en, eller med regnbågsgodisar. Och en påse med melon. Och det var 3 stycken för 20 kronor. Jag skickade bort en av de påsarna till min lillebror också. Den som köpte dubbletter då. Och sen det sista som jag har köpt på Dollar Store. Det är då alltså sån här
10 mini, eller 8 stycken mini bars. Alltså jag har aldrig sett det tidigare. Jag tänkte typ att det skulle vara såna här typ kinder, alltså såna här kinder bars typ. Och de såg så himla goda ut med typ mjölkchoklad och så. Jag tror att det är vit choklad, jag vet inte riktigt. De såg bara så himla goda ut så att jag kände att jag ska öppna och kolla hur de ser ut. Och jag får upp dem. Alltså jag bara kände att de här tror jag verkligen var riktigt goda. Oj. Ups. Varför var jag inte upp den? Vänta. Jag bara tar och river upp det här. Vänta, vad är det här? Vänta, what? Vad? Nej men gud vad söt. Kolla. Jag ska se så att jag får fokus också så att ni kan se. Hur söt? Ja, den här kommer säkert vara jättegod. Ja, så man fick i alla fall 8 stycken sådana i den här förpackningen. Jag tror det kostar 10 kronor. Och jag älskar choklad. Så jag kände så att jag måste ha någonting med choklad. Och jag kollade efter sådana här melongodis också. Om ni har sett mina tidigare Dollar Store hals. Ni vet att jag älskar de här melongodisarna som finns på Dollar Store. Men alltså jag letade överallt och hittade inte dem. Alltså det är så ledsen. För att jag är så här. Jag köper alltid på Dollar Store. För det liksom är en av mina favoritgodisar. Men jag fick med mig mycket annat godis som jag. Och mycket andra saker också. Och jag tror att det kommer bli så snyggt med nu med den här inredningen. Jag ska ha mitt rum. Liksom jag ska tapetsera över den här blommiga. Jag vet hur ni ser lite här hörnet. Jag ska ha en grå tapet där. Så jag ska se om mitt rum ganska mycket. Så att jag är så taggad på att liksom börja inreda och liksom fixa. Och sådär, så att ja, ni kommer få en roomtour nu på mitt rum. Hur det ser ut innan. Så typ kanske nästa vecka. Eller den här veckan. Jag vet inte riktigt. Alltså snart kommer ni få upp den. Eller kommer ni få den videon. Och sen ska jag också få en roomtour när jag liksom kommer in i mitt nya rum. När liksom jag har fixat om och liksom inredit och liksom gjort om mitt rum helt enkelt. Så att ni kommer liksom få en före och en eftervideo typ. Ish. I alla fall, tyckte om den här videon. Glöm inte att tryck. Men gud, det där är inte mitt outro. Men det var ju. Vad gjorde jag för outro nu? Alltså. Vänta. Men gud, det var kul att jag bara fick outro. Vänta. Oj, just det. Okej, här. Här kommer mitt outro. Alltså gud, jag bara, vad är det jag säger? Okej. Om ni gillar den här videon, tumma upp, skriv i kommentarerna. Och glöm inte att prenumerera, så jättebra. Ses i nästa video. Hejdå!